Vi glömde ju prata om din arm. Berätta, vad har hänt med din arm? Jag har haft skador i axlarna och den här axeln är så pass skadad så den skulle egentligen opererats. Och den här skadan har jag haft sedan jag var 12 år och nu är jag över 50. Och innan så kunde jag lyfta armarna men det knakade och brakade och jag fick jätteont och nu... Ja. Idag? Innan jag, ja, när vi var här, innan jag gjorde dina övningar, ja, så kunde jag inte lyfta helt fritt. Och nu kan jag lyfta armarna helt fritt och jag känner inga bortdomningar eller någonting och nervkläm, ingenting. För du kände bortdomning i vänsterarmen? Ja. Vad gjorde du för behandling där? Mot väggen. Ja, men jag gjorde en behandling på det ju. Jaha, du lyfte här och så masserar du här. Ja. Ah, hur lång tid tog det? Ja, det tog inte många sekunder. Och så lite övningar på det. Ja, lite övningar på det, ja. Ja, det tog inte många sekunder kan jag säga. Har du försökt göra någonting åt innan? Jag har varit hos x antal sjukgymnaster faktiskt. Och jag träffade en sjukgymnast som var rätt bra på det. Men det blev inte bra. Nej. Det blev inte helt bra tyvärr. Men, Känns det annorlunda nu jämfört med... Ja, det är jätteskillnad. Jag blir glad. Jag känner mig glad. Ja. Herregud, jag har gått med det nästan hela livet. Så enkelt. Ja. Grymt. Det fint, ja. Tack för det. Ja, tack.